Hej! Välkomna! Jag såg inte att ni kom in. Här sitter jag i min ljusblåa cyanskrud och badar lite i min pool. Ja, kanske ni undrar vad jag har för kläder på mig. Det är sån här mana weave. Cloth, cowl. Jag vet faktiskt inte, det står här. 35% less mana cost on mana tools and rods. Increased proficiency with magical rods. Men jag vill inte ha den för att den är skitful och ser inte alls ut som på bilden. Tänk att det var kul om man skulle ha just den här luvan och så. Det skulle vara så fint. Här står ju min röstning. Den är så fantastisk. Så vi plockar av den här. Men så. Man bör bara shift-klicka tydligen på den här. Det här är en armor stand från Traveler's Gear. Jättefint. Vad finns det mer i Traveler's Gear förresten? Traveler... Nej. 2L. Det finns. Ja, det är de där grejerna också, ja. Belt. Jag vet inte vad man har i. I beltslott. Gold ring. Nej, jag vet inte vad det gör faktiskt. Vambrace. Skitsamma. Jag får titta på det en annan gång. Jag kommer på att det kanske finns mer i Travel's Gear. Så här ser min setup ut just nu i alla fall med manan. Märkte att de här poolerna fylls upp på ett par dagar så att de är fulla. Så jag skickar ut... Från den här poolen, in i den här. Och så upp i ännu en sån här spreader. Som kör ut till alla. Tror man inte spreader? Jag vet inte, jag ser inte där uppe. Det är som sagt, det är en massa siffror och skit i vägen. Nåja, hej tummen. Vad ska vi hitta på idag? Vi ska titta lite på vad som har hänt. Hemma hos mig. Hemma hos mig. Så, tack! Här nere har det inte hänt så jävla mycket. Lite barrels i taket. Ja, lite barrels här. Som jag inte tror att jag visat sen tidigare. Vi har 9 stackar emeralder, vilket är coolt. Ingenting här i, nej. Det här har jag satt upp vid min turtle. Så jag brukar rensa kobbel ibland vid turteln. Och istället för att slänga ner ett hål nu så börjar jag spara på kobben. Så jag har en enderkista som går därifrån då. Till skickas in i en sån där barrel som är uppgraderad till level 3. Så jag har... 64 gånger 3 tror jag. Jag kommer inte ihåg i alla fall. Något sånt där är det. Här har det inte hänt så mycket. Inte ett skit tror jag. Jag har gjort en brödlåda. Är Ellis uppe och klättrar? Nej, ursäkta, jag måste pausa. Jag måste hälsa på min lilla Ellis här. Så där, nu har jag tittat på Ellis fina mage och klappat lite på huvudet och Kim gav henne lite kax. Jo, istället för att lägga in vanlig kol i sån här cold coke så har jag börjat lägga in block istället. Det tar lite längre tid att bränna dem, men det är så värt det för att det kommer jag lägga. Jag kan visa hur det ser ut borta vid min turtle här nu. Istället för att jag lägger cold coke i den så lägger jag cold coke block i den. Det är så stora hål. Det var just det här jag tänkte att vi skulle göra lite idag också. För att jag tänkte göra en ny sorts quarry som jag kom på att man kunde göra. Jag ska bara se så att... Ja, där är den. Sätter på P! Så här, Night Vision. Så. För att i Ancient Warfare så finns det ju en quarry. Och jag har ju en vindkälla som skapar el som inte jag använder just nu. Den tänkte jag att den skulle jag kunna koppla in till en ny quarry. Och jag tror att den här Ancient Warfare Quarryn är väldigt, väldigt effektiv. Så det är det jag tänkte prova idag. Ska se. Inget kul annars. Nej. Bara massa bajs. Massa bajs! Plocka inte upp så mycket bajs! Har du hittat något kul förresten? Är det en gång? Svampen, den tar jag. Ja. Drar vi hem då. Och... Skip! Så... Jag ska bara förbereda lite här så ska vi ses upp i botanietornet och där ska vi göra dessa fina quarries. Innan vi drar igång med quarries så vill jag bara visa hur det ser ut nu i min XP-farm och mobfarm kan man säga. Det ser ut så här då. Jag har som vanligt då som jag hade sist så hade jag spånen där nere. Jag har kopplat in den till en ny strömkälla som ni kommer få se som jag misslyckades med i förra avsnittet och jag har klurat ut vad det är för någonting som ni såg i texten som jag skrev i videon. Har ni inte sett texten i videon så har ni spolat förbi i videon när det kom. Nu klättrar Ellis ner och kom. Ah, tjockrumpa. Och där. Och så klonk. Nej. Okay. Hon var ganska smidig då faktiskt. Ja. Det går alltså upp XP i de här tankarna från vakuumhoppers där nere som ni såg då.
Och då har jag liquid transfer pipes, eller transfer nodes, upp till de här tankarna. Så högklickar på den här så fyller jag på min XP bara. Väldigt, väldigt smidigt. Så nu har jag level 63. Det är skitbra. Man skulle även kunna ha en dusch, som jag tycker det är kul. Det finns en dusch i Open Blocks. Och här då, här kommer det upp goda grejer. Sånt här brukar jag lägga här i. För att den är kopplad till en trash bin. Så allt skit brukar jag lägga där. Och det brukar inte bli så jäkla mycket. Inte så här outhördligt i alla fall. Där. Där hörde jag att det kom några grejer. Men nu står det just... Ja, nu sökte vi, vad bra. För jag även... Just det här under har jag också. Under stenen där har jag en vakuumhopper. För att jag märkte att föremålen fastnar på framsidan ibland. Och även XP:n. Så då sugs det in XP där också. Då, så att då kan man plocka ut det där. Så! Vart kommer den här strömkällan ifrån? Då kommer den härifrån. Titta vad fint det har blivit. Det som var problemet som jag gjorde, som jag inte hade en aning om, i och med att det var tvärtom i, med vindkraftverket som jag gjorde. Det var att man var tvungen att sätta ut den här först, Kinetic Dynamon. Sen hjulet på den, så att den kopplades in i den. För tydligen, om man sätter hjulet först och sen den, så fattar inte modden att de är ihopkopplade. Det står i den här boken i Immersive Engineering. Den boken som man kan bygga i spelet. Men eftersom vindkraftverket funkade tvärtom. Att man kunde sätta dit vindkraftverket först och sen den. Har jag för mig i alla fall. Jag kanske inte gjorde det. Jag kommer inte ihåg. Jag kanske blandade ihop. Men det här funkar skitbra i alla fall. Jag har inte kollat exakt hur mycket RF den här genererar. Men en sån här ska vara 30 RF per tick. Så det är 30, 60, 90. Så det är alltså 180 RF per tick. Om jag har räknat det rätt. Hoppas det i alla fall. Jag har inte fått godkänt i matte A. Så jag är jättedålig. Men! Jag har kommit långt i livet i alla fall. Så det skickas in i en sån där batteri. Och så in i tesserakten. Som skickar iväg dit bort då. Och här har det inte hänt så mycket. Den här ska jag väl byta ut så småningom. Om det finns någon Ender IO. Det fanns någon... Fabricator kanske, fast det är. Det gör det icke. Fabrico. Nej, vi har en circuit fabricator. Så att, sånt har vi inte. Jag antar att det inte finns någonting här heller. Det är så mycket. Det här kan jag kolla upp efteråt också. Ifall det finns något här. Crafter till exempel. Den skulle man ju kunna bygga. Det är ju inte så svårt. Samma som jag gjort tidigare. Och så kanske den funkar med receptet istället. Istället för den här. För det här receptet är som sagt trasigt. Men här är det lite pizza i alla fall. Så det är svinbra. Fyller vi på så vi har en normal stack där. Annars har jag dragit ut en sladd här. Så att den här får tomater. Och den här får bell pepper. Den här får lök. Och den här får spice leaf. Och allting skickas då in i rätt system. Så att det enda jag behöver göra när jag vill göra pizza. Det är att ta ut de här fyra grejerna som jag ska ha här. De här fyra grejerna plus... ja, den. Cutting board. Men det här är ju... Det här är ju piece of cake för er. Ni vet ju det här. Så nu ska vi börja med quarryt. Och då hade jag tänkt att bygga 6 stycken quarryn. Vi ska se om vi kan komma upp dit på ett enkelt sätt. Så där. Då gör man dem i den här. Som heter engineering någonting. Och då har jag researchat det först och främst. Det måste man göra. Annars så kan ni inte göra just en sån här quarry. Då det måste gå in... Det funkar så att man tar boken här och sen går man in och lägger den här uppe i det här bordet. Som heter så här, om ni ser det uppe. Och då får man ta research queue och sen får man liksom plussa på dem här så att de lägger sig på vänster sida. Och då säger boken att nu behöver jag iron ingot, jag behöver string, jag behöver bok och jag behöver äpple. Då har jag researchat theory of gravity. Äpple har ju med... Vad heter han? Isaac Newton, så fick ett äpplehuvud, inte det? För mig i alla fall. Och då läggs det i boken då. Så då lägger man boken där i för att kunna crafta det här sen. Och nu vet jag att det här receptet kräver pickaxe. Så vi lägger pickaxe där. Då får vi ett quarry. Oj, nu saknar jag... Såna där. Fan vad de helikoptrar sig i buren. Så där, hoppas det räcker. Annars får jag gå... Nej, gjorde det icke. Okej, okay. Då sticker jag och hämtar mer. Jag har nog... Nej, jag kanske... Nej, här uppe är det tomt. Ja. Då får vi sticka hem och hämta trä. Men det är lugnt. Vi har massa trä här. Jag tar två stackar så jag har. Och schwepp! Jättesmidigt det där systemet. Vi ska göra mer kugghjul.
ska göra. Så vi gör 8 där, så gör vi kugghjul av det här. Så, och sen gör vi fan trä av resten här. Så där. Och då lägger vi trä där så där. Nu borde jag kunna få 4, 5 och 6 stycken. De här då ska jag använda. Jag ska göra sladdar till de här också. Och då tänkte jag sätta dem pop, pop, pop. Och sen pop, pop, pop. Då kan jag ha en elsladd emellan med eventuellt tillhörande vet du, itemsladd också. Vi får se hur jag sätter upp där. Först ska jag nog sätta upp själva quartz så det funkar och koppla in den här elen. Så jag behöver elkablar. Jag har ju några stycken här vet jag. Leadstone flux duct. Men jag måste ge fler sådana. Vi tar med dem där också. Lite transfer pipes. Och jag vet att det finns item duct med sån här servo som gör att man kan filtrera ut vad som ska komma ut ur rören och så att det ska sugas upp automatiskt. Så jag har inte riktigt klurat hur de här funkar, utan jag kör på det som jag vet hur det funkar, eller transfer pipes med sån här. Men jag ska lära mig det här tids nog. Det kommer gå. Hade jag en quarry där också? Nej, det var en readform. Okej. Okay. Så, vi behöver ju mer sladdar eventuellt. Nej, det behöver nog inte alls det göra. Kan räcka. Nej, vi gör mer för skojs skull. LED, glas och redstone. Glas har jag här uppe. Och så LED har jag där. Då var det LED där. Och där. Så var det glas i mitten. Och så där va? Nej! Nej! Var det inte alls det? Var det så där? Ja! Såg receptet för någon sekund sedan. Kommer inte ens ihåg det. Men vad hände nu då? Så där gjorde inte jag. Så. Så lägger vi det så. Och så! Nu gjorde jag samma sak igen. Varför ändras den helt plötsligt? Det var ingen rolig bugg. Vi gör allt! Alla sladdar i hela världen ska vi ha. Så, och så glaset och redstone. Så nu har jag en massa elsladdar. Jag har quarries. De här ska vi egentligen ha gubbar till, men det funkar att skicka in RF i dem också så arbetar de. De ger inte så stor arbetsyta, utan det är 5x5 har jag för mig. Så ska ladda upp den här sladden och sen ska vi ner i gruvan och titta hur det ser ut. Om vi ska börja arbeta lite. Så slipper jag hålla på med den här coal coken och gå ner och liksom och dryga mig med töten hela tiden. Ska vi se, där var den. Då borde jag kunna sätta den på den här sidan. Men här ser jag till exempel att det är lava. Så jag kan ju ta den här. Ja, vi testar här. Det här blir skitbra. Eller det behöver inte göra sådär ens. Utan vi sätter ut en, och så tar vi typ där, blir bra, och sen där. Så tar vi, nej, här vill jag, nej, det där var ju inte bra. Jag vill ju ha det jag inte grävt. Så. Jag får gräva in mig någonstans här. Dit du går för den här. Där var massa mer kabel. Det vill vi inte ha. Jag vill inte ha sånt strunt. Just det, jag måste ha diamond chest i alla fall också. Ät ens bananas, för jag har ingenting att slänga in med till de där. Vi tar, skulle kunna ta det här bara. Så vi tar där. Nu kommer det en massa monster här. Som alltid. Ja, ah, du fastnade inne. Vad bra. Så. Och så tar vi där. Och där. Och där. Och så tar vi där. Och där. Nej, men. Ja. Men du. Bosslasse. Och så där. Sen tror jag bara att jag ska kunna sätta. Och sätta att vi sätter. Sätter tesserakten typ här uppe. Ja, nu kunde jag ju haft
Okej. Jag fick en fix idé bara. Jag måste ha rätt block. Annars går det inte. Så, tesserakten här uppe. Sen kopplar vi in elsladdar från tesserakten då. Och då måste jag välja vart det ska komma ström ifrån. Windmill in the sky. Och jag ska välja att den ska... inte item och inte fluid, utan energy mode, receive only. Och då kopplar vi in så här enkelt, tror jag. Ja, titta, nu får den RF här, ja. Så jag bara kopplar ut så här egentligen. Sen... fastare. Egentligen borde jag kunna sätta kister ovanpå här. Så vi tar en... jag tror jag har guldkister som ska... nej, det här blir inget bra. Jo, det får vara så. Guldkister som ska räcka till alla de här. Så den får hålla på att gräva. För det här har jag ju liksom... jag har strömkälla till det här så det ska räcka. Och de är ganska snabba ändå. De kommer köra ner till bedrock, hoppas jag. Osäker. Jag tror det i alla fall. Det är alltid så att jag är osäker på allting. Nu vill jag ju se ifall det är mörkt här också. Så det inte kommer en massa kreppers när jag är borta. Sådär. Så då har jag tört den där och sen har jag den här som håller på massakrerar jorden. Ja, vi ska hämta de där i alla fall. Guldkisterna. Jag tror jag har 6 stycken över. Och sen tar vi... lägger ner gravel och sånt skit. Där vill jag inte ha. Där vill jag inte ha. Så vill jag ha. Och jag vill ha dig där inne. Sen har jag kister. Här. Här. Här är 6 stycken. Precis vad jag behövde. Asnice. Turtle. Så långsamt. Springer så jävla långsamt, jävlar. Jag måste flytta allting. Jag kan inte flytta den där teleporten. Den där, anchor. Travel anchor, vad heter det? För den räcker inte så långt. Så, där. Så tar vi så. Och så. De här är inte alls så dryga att flytta sen heller när jag väl behöver det. Så kommer det inte grejer. Men jag vill ju heller inte att de ska samla av sig... alltså, det kommer ju bara kobbel typ. Och det är ju så drygt. Jag får klura ut hur jag ska lösa det. Men det är så här det kommer se ut i alla fall. Jag är jäkligt nöjd med den här enkla setupen egentligen. Och de här är skitbra. Och det här är ju som sagt, det är gratis el. Som kommer från min lilla vindfarm. Och det liksom, den täcker ganska stor yta ändå. Men de här arbetar inte, va? Eller? Jo, det gjorde de visst det. Titta, men de lämnar dem en del ores. Typ där. Den lämnar sånt som ni inte känner till kanske. Som den inte har... eller lämnar den alla ores? Nej, för det ligger väl skit här. Ja, det ligger kvarts där och järn. Okej, då är det bara den där den inte fattar att den kan inte plocka upp. Eller så kan man bara plocka den med... det står ju redstone. Så det är ju järn. Det som är roligt att min pickaxe nu, den kommer täcka hela skiten. Så jag kan ju egentligen köra det här manuellt. Men det är så jäkla tråkigt på det. Så. Ja, men då sticker jag hem igen. Då har inte jag så mycket mer där att göra. Men då har jag fått det klart. Det som händer härnäst i mina projekt, det är ju att jag ska försöka få igång en mining drill. Som jag bygger här på. Vad är det här för någon? Ja, just det. Det är mina... mina sådana där, ja. Kan plocka bort det? Nej. Kan jag inte det? Jag har fått de här grejerna ligger där. Ja, det var det. Åh, kom igen. Ja, där kraschar det i alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat på det här. Här är mitt schema. Nu kommer jag kryssa av den här. Survivor Stories 3, fredag. Kaboom! Så ser det inspelad. Vill ni se det här schemat så ligger det i videobeskrivningen. Och det står i början på varje video ifall ni inte visste det. Så finns det alltid en text där det står att det ligger en länk i videobeskrivningen till mitt schema. Så det är många som frågar mig vad det kommer för videos om dagarna. Och det är ju de här. Det är så här det ser ut. Så här gör jag när jag jobbar.
Så drar vi ut det här lite mer. Och här då skriver jag i vad jag bestämmer. Skitsamma! Hoppas ni gillar videon i alla fall. Ni får jättegärna tumma upp allting och lämna en kommentar. Vi kommer höras imorgon i... Nu ska vi se, det är fredag här då. Who's your daddy? Blir det imorgon, lördag. Med, faktiskt med figen ska jag skriva här. Med figen, så. Jättebra avsnitt. Vi pratar om barn och så. Så ni får jättegärna titta in då. Hej då på er!